Nu Lars, nu jävlar Lars, det är 146 eller 49 spänn. Jag har inte gjort på några dagar, vet du. Nu är snåltarmen, för fan, det tänker man. Jävlar om det blir rent nu. Tror du det blir rent? Jag måste till banken och kolla. Det var något stul på mitt... jag vet inte. De hittade inte mig på banken. Det var den jävla skiten här om dagen. Det var en kvinna som ville ha mitt telefonnummer. Och sen hade hon vunnit massor på IKEA, vet du. För 14 000 spänn. Då skulle jag få massa grejer om jag gav henne telefonnummer. Sen skulle jag skicka mitt banknummer också till henne, vet du. Fy fan, hon hade blivit hackad, skrev hon. Jag länkar ju till dig Lars, men nu bryr du inte, vet du. Du kunde hjälpa till lite och vara en liten hackers. Hjälpa damerna, vet du. Helvete, hon vill ha hjälp, vet du. Men det är ju skumma typer i Facebook. Kaj Linna och sen Daniel Tenander och de här. De lurar ju folk, vet du. Och Facebook hjälper till. Nu börjar det... Oj, kolla, nu kommer han, nu kommer han. Och jag är ju blockad nu 33 timmar, 20 timmar snart bara, Lars. Nu åker de. Nej, de klarar sig. Fan, vi är inte törkarna, vet du. Det är tufft, vet du. Det sitter spröt på dem också. Det är Tore special, han satte på aluminium. Det är fan vad pollen det är, Lars. Vad ska du göra med din moppe, Lars? Vad ska du göra, fy fan? Det är slagregn. Oj. Vad händer med torkan där bak då? Ja, man skulle passa på att tvätta sig själv här också. Ja. Fan, det skulle bli ganska ren med att ligga på taket. Man lägger sig på taket, vet du. Ja, det kan vara farligt. Det är någon som har testat. Nu tar han. Nu kommer han bakifrån, Lars. Fan. Jag ska hålla på och leta efter bilen. Men jag tror jag ska lägga ut min bil. Sen lägga ut den här nu när den är nytvättad. Och sen bytesbil. Byta ner mig lite. För att jag behöver inte ha så stor bil nu på gamla dagar. Det är sant. Fan. Jävlar, nu blir det rent, Lars. Här kommer han. Carl-Gustav Lindstedt, bilskolläraren. Förr åkte man ner till sjön och tvättade bilen. Kommer du ihåg det här, Lars? Man åkte till sjön och tvättade bilen. Det var tider. Och nu torkarna. Nej, fan, det blir rent. Nu kommer det hia blås här nu. Sirocco-vindar från Sahara, vet du. Det är fina. Det är läcker där också, en läckage. Nu kommer det vann. Nu ska jag spruta ut görsmet nu. Bilvax. Ja, det ska vara någon vax, säger de. Det är väl... troligtvis är det... tallsåpa. Det är fint. Tänk sig att människorna har uppfunnit såna här grejer, vet du. Ja. Oj, Lars. Det här är high tech. Nu ska vi gå ut och titta sen, inspektera om det vart rent. Vad tror du, Lars? Nej, jag undrar det. Jag är skeptisk. Jag ser ju på däcken om det vart rena. Bildäcken. Brummelisa, brum. 146 eller 49 spänn, Lars. Skulle du inte kosta på det? Men jag räddar ju ryggen då. Fan, men jag blir borgerlig nu, Lars. Det är jävla borgerligt. Det här är borgerligt. Det är Svensson-aktigt det här. Svensson. Mycket Svensson. Karlsson, Pettersson och Jansson och Svensson. Fan, det blir en Svensson. Men nu kan vi det, Lasse. Jag ska köra fram och kolla ringtrycket.